Har du någon deodorant? Ja. Det var länge sedan jag hade sånt här. Det var det, va? Ja. Du har slutat med det. När jag var 17, tror jag. Vi ska göra en lite lyxig, man kan kalla det för kanske italiensk lyxpicknick. Det låter ju väldigt gott alltihop det här, men det är verkligen svårt. Nej, det är inte svårt. Kan jag göra det här? Nej. Vi har varit ute i 3 veckor nu, Johan och jag, med Sola, min båt, och drömt i skärgården, Stockholms skärgård, och lagat mat och träffat kompisar. Lennart, jag tror nästa, jag går ner och lägger mig. Ska vi gå och lägga dig? I Sandhamn igår och jag har vaknat nu, men det är lite trötta så där, och då har jag en bra grej, alltså, som man kan käka för att bli lite piggare, och då tar man vitlökar och lägger i kokande vatten, då ska de koka så där kanske några minuter. Sen ska vi ha ett gott lantbröd. Lennart var ju ganska sen igår. Jag gick och la mig lite tidigare. Tänkte att vi skulle upp. Men Lennart, han har en viss tendens att liksom glömma sånt. Ibland. Så där. Och sen så ska vi ha lite olja. Lite till. Ska vi steka de här bröden. Under tiden så kan jag skälpa upp ett ägg i en kaffekopp. Det är för att vi ska pochera de här äggen. Och då så är det svårt att hälla i dem i vattnet om man häller dem direkt från äggen. Utan man ska ha en kopp som man liksom kan skälpa i dem lite försiktigt. Då så ska vi plocka upp de där vitlökarna. Lägga på en tallrik. Så där, ja. Man kan ha jättemycket vitlök. Alltså det, då hade vi en vitlök kvar. Så det fick räcka, men man kan ha ännu mer. Så, nu ska vi se. Ska vi ha lite ättiksprit. Så, oj då, nu ringer min telefon. Jag tror jag tutar upptaget på det. Lägger brödskiva där. Då har vi det också. Brödskiva där, så. Ska vi se om vi ska vispa upp en, liksom en virvel. Så att, och sen så häller man lite fint så här. Så liksom slungas ägget runt. Titta. Just det. Så, och under tiden kan jag så hacka de här lite. De här som är kokta, jag hackar dem lite mindre bitar. Det ska vara lite olja i stekpannan igen. Sen så, oj. Ja, lite för varmt kanske. Sådär. Oj, vad gott. Sen ska vi ta upp. Snygga ägget. Lägger vi det där. Så.
där. Så, ska vi ha i ett ägg till. Ska vi ha den där virvlen. Virvlen. Kom igen nu. Så där. Jag häller på. Det ska vara så där. Sen precis innan jag serverar det här så ska vi ha lite, får vara lite, ska vara ordentligt med olja faktiskt. Så ska jag ha svartpeppar såklart. Och det är ganska ordentligt också tycker jag. Så där, det ska vara, det där är efter tycke och smak, men jag tror att Lennart behöver riktig uppiggande grejs. Och sen salt. Så där. Det där. Det är en riktig pick me up. Lennart! Kom ska du få. Försiktigt, försiktigt Lennart. Som uppiggande. Ta du där. Potatis? Nej. Vad är det? Hur du. Vitlök. Så jag ska. Och pocherat ägg. Åh jävlar. Det är fina grejer. Förlåt mig. Ordentligt med salt och svartpeppar på. Nej, men du var rart. Ja, det var det va? Åh. Ja. Ska man göra lite. Perfekt. Det var det. En sån här dag. Ja det. När man är lite trött i kanten. Ja. Men, ja, klara med alltså, det här. Jäklar i havet. Johan, du är mästare. Tack. Den här vitlöken. Nej men snälla lilla. Ja. Snälla lilla Lelle. Ja, men du har överträffat dig själv. Nu ska vi träffa tre stycken författare. Kajsa Ingmarsson, Martina Haag och Åsa Larsson. Vi ska bjuda tjejerna på en italiensk lyxpicknick som vi tänkte tillaga på Högmarsö. På ett båtvarv där, som, där det även finns en krog. Så vi får nyttja den här krogens kök lite grann. Vi behöver lite hjälp med sådana grejer. Det ska bli jättekul att träffa Martina och Åsa och Kajsa. Vi är ju lite skärrade för vi ska ha dem på picknick så att vi, det är mycket mat att ordna och sen att vi ska liksom hinna med och prata med alla tre. Det är så romantiskt under någon ek där. Solen gassar ner och flickorna sitter på filten där. Och, ja, vi får se hur det går. Jag är lite nervös faktiskt. De är ju ganska slipade de där damerna. Jag vet inte vad det kallas det där, men det är kul med det här huset som lutar. Jag vet inte om det heter travershus eller vad det heter. Ja, man drar ju upp. De drar båtar. In båtarna där. Ja. De kan laga dem där inne. Det här är Högmarsö. Och varvet heter Furusundslip. Det här är ju liksom väldigt nära Furusund. Alltså. Det här är den skärgården som ligger precis söder om Furusund. Det gamla varvet här så har de öppnat en restaurang som är verkligen häftig. Jag tänkte att det är någonting som skulle passa Lennart väldigt bra. Jag har aldrig varit här förut. Det var ett jäkla bra ställe faktiskt. Restaurang i den här gamla varvsmiljön. Skitfräckt. Ja, men den här miljön är ju mycket Lennart. Den har en nedgången charm. Den är shabby chic, precis som Lennart. Johan, kom, titta! Jaha. Transportbåt 200 kallas den för. Här är öppet. Ja. Jäklar, ja. Vad liten den är stor. Visst. Kör. Ja, det vet du. Du ska ju kunna stå här och köra också. Men varför ska du stå där? För du står ju på stolen. Ja, visst.
Antingen står du och kör. Vad styr du då med? Fötterna. Med fötterna. Ja, okej. Okay. Jag vet inte riktigt. Nej, du vet verkligen inte. Du, den här båten är byggd i helsvetsad fartygsplåt. och skrov och däck är långskeppsspantade med välspant som tvärskeppsförstyrning. Du låter väldigt förtroendeingivande när du pratar. Ja, visst. Johan. Ja, jag kan inte prata just nu. Vi är på någon gammal stridsbåt och Lennart han har helt gått loss på den. Här förstår du. Ja. Johan, ja, men, kom, titta. Ja. Här nere sitter man, förstår du. Här nere. Det är bänkar. Ja, ja. Nej, men titta. Det här är hela... Där sitter nere. Hela gänget. Ja, visst, vet du. Här. I full utrustning. Jäklars! Vad häftigt! Ja. Det här är alltså en... Vad heter de? Landstigningsbåt. Ja, transportbåt 200. Heter den. Det går ju 30-40 knop som här, vet du, mitt i natten. Och så kör de bara upp, rakt upp på öarna. Ja, ja. Då gäller det att hålla i sig. Och så öppnar de där förluckorna där. Två stycken. Och så springer man ut genom de där portarna där. Står du med eller? Fredrik Ulfesson! Jag tycker det är fel. Jeppe, kom. Jaha, här är krogen alltså. Tjenare! Hallå där. Vilket fantastiskt ställe. Ja, visst är det. Ja. Det är ett gammalt varv alltså. Det är ett gammalt varv och just matsalen här inne, det är en gammal maskinhall. Så innan vi kom hit så stod det en massa gamla svarvar och stora maskiner och grejer här inne. Hörru, vi är ute här och kajkar och ska ha picknick med några damer. Ja, vad trevligt. Ja, jättetrevligt. Och jag tänkte inte bjuda in dig alltså. Nej, men vi undrar om vi kunde få vara här någonstans. Och absolut. Det är okej. Ja, ja. Vi tänkte sätta ihop picknicken. Det blir jätteschysst. Jätteschysst. Ja. Tack ska du ha. Vi ska göra en lite lyxig, man kan kalla det för kanske italiensk lyxpicknick. Den är inte så entydigt italiensk, men lite lyxigare. Men vi ska göra en sallad på ankbröst och med lite fin, tunt skuren jordärtskocka under. Och sen en dressing som vi gör på ankfett och en vinägrett och ankfett som man slår ihop. Och så ska vi göra en rätt på sån här kungskrabba. En jättestor rysk krabba, du vet, som har krabblat sig hit från Sibirien. Och som tack så kokar vi den och gör en sallad på. Jaha. Till den ska vi ha en tomat och gräddvinägrett. Oj då, ja. Det låter ju väldigt gott alltihop det här, men det verkar svårt. Nej, det är inte svårt. Kan jag göra det här? Nej. Då ska du få göra en liten, väldigt simpel, enkel, en räkröra. Ja. Kan du ta lite crème fraîche? Okej. Okay. Vad är det vi gör nu? Vi gör en liten räkröra som vi ska lägga på kronärtskocksbottnar. Det här är hjärtan. Man kan ha bottnar eller man kan ha hjärtan. Okay. Man kan koka dem själv eller man kan ta en burk. Vi tar en burk idag. Mm-hmm. Och det är bara jag säger det här. Jag säger det där. Mm. Sen smaksätter du det med lite olivolja. Det där är bra. Så. Och så sen räkna i det då. Räkor. Nu är de här schyssta de här. Men jag skulle rekommendera att köpa
Och räkor med skal som man skalar själv. Mm. Det är alltid lite bättre smak. Men de där är jättebra. Mm. Okej, okay. Så. Ta lite salt i sig. Det är inte så mycket, de är ju salta i sig. Mm. Lite peppar. Och så plockar du ner lite timjan. Men ska jag inte ta med skälkarna här, utan det är bara bladen. Bara bladen, det blir så jobbigt att tugga det. Ja. Nej, jag tänkte bara... Det var lite pilligt. Är du klar med det där snart? Ja, jag vet inte hur mycket ska det vara. Sådär va? Det där är väl bra? Nej, det är inte bra. Det ska vara lite till, ja. Vi har dubbelt så mycket. Mm. Va? Ungefär. Så, jätteenkelt. Visst var det enkelt? Ja, det kan inte ens du kan säga. Sen är de ju lite svårfyllda de här. Det är ju faktiskt lättare med bottnar måste jag säga. Men jaha. Nu hade vi hur ska de hjärtan. Vara liksom? Sådär. Så ska man kan ju skära av en liten bit. Kanske är smart. Så man kan ställa dem. Det var rätt smart av mig. Titta, vad smart jag är. Enkelt. Mm. Nu har du gjort en räkröra som vi har lagt på kronärtskocks hjärtan. Snyggt, enkelt. Ja, kanon. Nu ska vi göra nästa salladsgrej. Och då ska vi köra såna här jordärtskockor. Det är svårt att skilja dem åt. Mm. Jordärtskockor va? Mm. Jordig. Jordärtskockor. Kocka. Det är genialt. Ja, visst. Ska du skala det? Jag har faktiskt skalat två. Man är ingen japansk sushi-kock precis, men det går bra det här också. Jag skurit mig en gång i den här serien så att jag är lite försiktig. Ja. Så. Då lägger vi ner dem här i kallt vatten. Mm. Så kallt man kan få tag på. Ja, varför då? För att de ska bli så här krispiga. De blir jättegoda. Blir det krispigt när man lägger i kallt vatten? Ja. Varför då? Har du inte badat vinterbad någon gång? Jo. Blir du inte väldigt krispig? Alltså du menar så? Ja, okej. Okay. Ja, men då förstår jag. Då ska vi ha ett ankbröst. Det är vårt skafferi här någonstans. Ja, nu har vi två ankbröst här. Vi ska förbereda. Stora de är. Då brukar jag... Det är ju alldeles rött ankkött. Ja, det är inte stekt. Nej, men jag menar i jämförelse med... Man tänker på att det är en fågel. Ja, just det. Det är mörkt. Det är mörkare. Det är mörkare. Jag skär bort lite överflödigt. Lite av fettet här så att det ska vara... Du håller på med det där små ja, men det är senare. Men det här då, ska du ha kvar det här? Ja, men det är det som är det godaste på ankbröstet. Det ska ju stekas så att det blir knaprigt och gott. Det är ju jättefett. Så där ska det se ut. Ja. Så skär man bara igenom så här. Vad ska vi göra nu? Stackars bröd. Jag ska ha salt på. Så ska det ligga faktiskt i typ en halvtimme. Vi frågar om vi får låna en spis. Kristoffer, så slipper vi köra igång på. Ja, visst. Okej. Okay. Det är praktiskt. Kristoffer. Ja. Vi tänkte fråga om vi fick låna spisen. Absolut. Det är okej. Okay. Vi ska steka upp lite ankbröst. Är det något vi ska tänka på, Kristoffer? Ja, Kristoffer kan ju tipsa oss. Ja. Salt har vi på redan. Ja, det har ni. Men med anka, skinnsidan vill man gärna ha ganska hög värme. Om man börjar med den. Ja, precis. Ja. Lite olja bara i. Och... Lite olja. Ja. Olja funkar väl? Ja, det funkar. Det kan nog. Vilken schysst. Kristoffer, det här med stekning, är det något speciellt man ska tänka på då? Ja, om vi just pratar anka så egentligen behöver man ju ingen olja i pannan. För den är så fet, ja. Den smälter ner. Ja. Och ganska hög värme då, skinnsidan först som sagt. Ja. Sen låter man den gå färdigt i ugnen kanske? Sätta färg och sen kör den i ugnen på ganska låg temperatur. Ja. Upp till 55, 56. Ja. Det ska vara rosa steg. Du Johan, ja. Nu står jag här och skär upp rödisor. Mm. Då frågar jag också, till vad ska vi ha dem till? De ska vi ha till den här salladen med anka och jordärtskocka. Jaha, okej. Okay. Lite citron i vattnet tar vi så håller de färgen bättre. Då kan du langa ner dem där när du har skivat dem. Så de inte blir fula. Ja. Mm. Lite gräslök så.
Då tar jag lite ankfett här som har blivit av när vi stekte ankbrösten. Och ja, nu hade jag lite olivolja och stekte i, men det var ju inte nödvändigt visade sig. Så, citron, ankfett, lite tryffelolja. Gillar man inte tryffelolja så kan man hoppa över det. Jag tar lite vatten i den här. Jag tycker det är, alltså även när man gör en vanlig vinägrett så är lite vatten schysst att ha. För att det liksom förbättrar konsistensen och allting. Jaha. Det är lite... Titta, du ser. Ja. Så, och så ska det vara lite salt i det där, kände jag. Så. Ska vi se. Det här kan vara någonting. Det är grymt gott. Vi ska göra en sallad med lättkokta sockerärtor som är så där. Ska vara lite kokta bara någon minut. Så, och sen ska vi ha chorizo. Kan man skära lite som man vill. Kan skära bort den där lilla. Så kan man slänga den till sin hund. Jeppe. Sitt. Ja, sitt. Åh, ta. Så, det ska bli en sallad med chorizo och sockerärtor. Och sen ska vi lägga upp det med mangold. Men vi monterar ihop det där när vi är på plats. Det blir mycket trevligare om man inte rör ihop allting i liksom en stor bunk. Utan man har massa mindre bunkar, så har man grejerna med sig och sen så lägger man ihop salladen när man serverar den. Så blir det lite, det ser schysstare ut och man känner liksom smaken på grejerna så att det inte bara är en smet alltihop. Det tycker jag är en bra grej att tänka på. Ja, det här är alltså till kungskrabbesalladen som vi gör såna här morotsslicare. Och de här ska då bara läggas i vatten och sjuda lite grann så att de blir lite lagom mjuka tillsammans med den här paprikan som vi redan har skurit upp också. Du kokar det 2 minuter. Ja. Det är lite lättsaltat vatten. Ja. Och sen så spolar du det kallt så att det kyler ner sig. Så att det inte fortsätter att koka. Så behåller det färgen också mycket bättre. Lennart. Inga hopsasteg. Nej, förlåt. Vi ska göra en liten dressing. En gräddtomatvinägrett. Vi ska inte ha några kärnor i. Det ska vara till en sallad med kungskrabba och morot och paprika. Så det är lite vitlök. Sen ska vi ha lite tomatpuré. Så där någonting. Rör vi ihop det. Så. Och sen så ska vi ha lite olivolja. Så ska vi ha Lennarts absoluta favoritsmak. Vispgrädde. Slår man i. Ska jag nog ta lite i taget så att den inte skär sig. Och lite peppar ska vi ha också. Så. Ja, nu är det kokt och klart här. Schysst. Och här ska jag lägga dem i en... Lägg dem i en liten plastgrej som vi kan... Nu ska jag smaka. Mm! Åh! Oh. Gott! Här kommer det lite kungskrabba. Den är från, kommer den från Ryssland den här? Ja, simmat hela vägen. Var i Ryssland kommer den från? Sibirien. Okej. Tror jag. Tänk att du vet allt, Lennart. Det här är alltså inte en hel krabba, utan det här är bara några små tentakler. Nu ska vi se, så öppnar man bara så här. Mm. Titta! Titta! Där har du den. Där kommer den. De är ganska lätta att få ut köttet och det är enormt mycket kött i de här. Ja, lite matiga om man säger. Ja, det är de verkligen.
Johan, du kan inte lägga kniven så där, förstår du. Skaftet måste vara torrt. Ja, ja. Annars kan du slinta med den här. Ja, det har faktiskt rätt. Mm. Så, då var vi klara här. Lennart? Ja? Var det färdigt? Är det klart? Det är klart nu, kom. Ja, men då åker vi. Då sticker vi. Va? Japp. Vad höll du på med där borta? Ja, jag såg några... en startmotor. Ser du vad som står där? Ja. Gul bil. Jäkla. Vilse. Nu kommer ju Kajsa Ingmarsson. Åsa Larsson. Och Martina Haag. Nu gäller det att skärpa sig. Det här blir ju... Det här är det att leka med. Vi vaskar av oss lite. Jag tycker det också. Lite kläder. Det börjar bli på tiden. Ja, verkligen. Ja. Tång. Tångbehandling. Va? Nu är man ju fräsch. För fan. Kommer de? Nu kommer de! Det kommer de. Jag tyckte att stämningen blev konstig. Nej, den blev förväntansfull. Jag kände så att jag var besviken. Har du någon deodorant? Ja. Kan man få låna lite? Absolut. Det är sånt där. Jag har en min necessär här. Ja. Det här är en transparent necessär. Det är väldigt populärt senaste år. Särskilt. Det var länge sedan jag hade sånt här. Det var det, ja. Du har slutat med det. När jag var 17. Jag tänkte på det där att med lögn, att man, det är egentligen ett väldigt märkligt villkor människan lever under. Att man inte vet vad som är lögn och vad som är sanning. Vad tänkte du? Och frågan, om vi inte kunde ljuga, skulle vi inte ha någon, skulle inte finnas teater eller skulle inte finnas konst? Är liksom det förmågan att ljuga, är det också förmågan att fabulera? Att visst. Leva sig in i andra människors känslor. Jag vet. Jag kommer ihåg en gång när du skulle ljuga om hur gammal du var när du skulle köpa en flygbiljett. Ja. När vi var unga så kunde man åka för 100 kronor. På standby. På standby-biljett. Just det, man skulle vara under 26. Just det. Och då skulle du gå in och köpa den där biljetten på resebyrån. Och då ville hon veta hur gammal, när du var född. Ja, just det, mitt födelsenummer. Ja. Och då hann jag inte riktigt räkna ut hur mycket jag måste ljuga. Ja. Så jag ljög lite för lite. Precis. Så då sa hon så här, ja men då har du fyllt 26. Nej, så. Ja, men om du är född på detta här datumet som du uppger här, då har du fyllt 26. Nej, sa jag. Jag har ju inte fyllt 26. Är du inte klok? Du, jag vet väl för fan om jag har fyllt 26. Jag har inte fyllt 26! Då gav hon upp. Jag fick biljetten. Ja, hon tänkte att man ska inte bråka med en sån knasig person. Ja. Come gather around people wherever you roam, and admit that the waters around you have grown, and accept it that soon you'll be drenched to the bone, be drenched to the bone. If time for you is worth saving, then you're better. The time for you is worth saving.
glada. Åh ja. Oh, gud, vad pigga de är. Ja. Hur ska vi orka med? Har vi någon sprit? In i skiten och jobba som... Ja. Hej! Tjenare! Hej! Hej! Ja, detsamma. Tack. Detsamma. Så. Titta, hon gör så som här. Voilà. Hej. Hallå, hej. Hej. Tjenare. Det var de värst. Hej. Tack så mycket, tack. Hej. Och vilket stiligt skämt. Ja, är det sjökapten? Ja, det är sjökapten. Hej. Hej. Välkomna. Jävlar. Skål och hjärtligt välkomna. Tack så mycket. Skål. Vad ska hända då? Vi ska hoppa upp med Sola till en ö som heter Ängsö som ligger lite... Ja, en bit bort. En bit bort. Som är en nationalpark. Där de har försökt behålla någon slags jordbrukslandskap från 1800-talet. Den är väldigt vacker. Mm. Och där ska vi ha en liten picknick. Är tanken. En italiensk lyxpicknick. Jag tyckte att stämningen blev konstig. Nej, det att... den blev förväntansfull. Ja, jag kände att jag var besviken. Nej, det kändes lite de som en kryssläge. Ja. Nej, mitt hjärta stannade bara. Det lät bättre. Ni hade kunnat säga italiensk picknick. Men ni valde att säga italiensk lyxpicknick. Ja. Ni vet hur man talar till kvinnor. Då kom ni. Livet nu ligger, en sommarvind smeker. Varken Lennart eller jag känner ju de här tjejerna särskilt väl. Martina har jag träffat en del. Jag har jobbat med hennes man Erik en hel del. Så att henne har jag träffat. Kajsa har jag jobbat med i något tv-program. Och Åsa är ju bara någon som man har läst. Alltså jag tycker att de här tre kvinnorna känns ju väldigt roliga, snabba i huvudet och har mycket att säga, mycket åsikter och mycket intressanta personer. Så det ska bli jättekul här. Okej. Okay. Ja, då går vi. Ja, det är uppåt där bara. Han är ju kopplad. Ja, visst är det. Ja. Berätta om Thomas Di Leva. Ja, berätta om Thomas Di Leva. Jo. Nej. Jo, men det var ju jättekul. Du hörde inte dig. Nej, kom igen nu. Nej, men jag sa bara... Jag hade varit och sett Thomas Di Leva på en konsert. Eller så här var det. Jag hade på dagen sett Thomas Di Leva på Odenplan. Och ni vet, när man ser en kändis så hejar man för att man tänker sig jag känner den. Och så kommer man på, nej, det var en kändis, så känner man sig dum. Sen var jag på konsert på kvällen och tänkte jag vill känna honom. Eller jag vill liksom så här kunna heja på honom. Och då gick jag fram efteråt, det här var... Det kallas för groupies med andra. Nej, det här var så här 25 år sedan, det är preskriberat nu. Men då gick jag fram och sa så här, hej, jag kommer från tidningen Fakiren. Jaha, sa han, vad är det? Jag är en ny poptidning, jag kan intervjua dig. Så då intervjuade jag honom för en fake-tidning. Men var du nykter när du gjorde det? Ja, jag helt spiknig. Det var så typ ungdomsgårdsspelning. Han var liksom ingen känd då. Okay. Eller så här lite så här. Han hade, så här men i ditt själ och hjärta, tänkte du att du skulle starta Fakiren? Eller var det ett rent ljug? Det var bara en språngbräda. Okay. Men tror du att han eller tyckte han bara att du var snygg och låtsades gå på det? Jag tror att han tänkte att det är lika bra i början av karriären att vara snäll mot alla små jättekonstiga, obskyra skoltidningar. Men jag tror att Thomas Di Leva fortfarande snäll. Men vad hade du i kikan, Martina? Jag vet inte, men det var något erotiskt. Innan Thomas Di Leva började gå i kockkar. Ja, det här var liksom långt innan det blev så här total Jesus. Det var liksom. För att då när jag hade gjort klart den här intervjun så kunde jag ringa tillbaka igen och fråga så här olika, ja men var det 1975 du köpte gitarren och sådär? Liksom. Du fick hans telefonnummer med andra ord? Ja, för att jag var journalist. Just det. Ja. Men sen så ringde det tillbaka och då var det så här en kille som sa, jag vill äta lunch med Thomas Di Leva på Tranan idag. Jag bara, men gud vad, kan jag inte ringa själv liksom, det var ju konstigt. Så här. Men så åt vi lunch och då sa de så här, vi kan inte annonsera ut det här jobbet men vi tänkte att du var rätt person. Vill du åka med på Di Levas rymdblomma-turné? Och köra
och spruta eld och massa olika saker. Och då sa jag, jag kan inte sjunga. Nej, men vi kör med neddragen mick på dig. Så jag tog i. Upp för björnen. Ja. Så jag tog i för att dåna honom, det hördes ingenting liksom. Nej. Så vi var ute och spelade en hel sommar på massa olika ställen. Det är helt otroligt. Bland annat Bengtsfors. Jajamän. 20 sekunders spelning i Bengtsfors. De bara sten och kastade sten på oss i Bengtsfors. Ja, men det gjorde det de på den tiden. De drog upp din. Ja, men det kommer jag ihåg. De bara sten. Men det kommer jag ihåg att han, de kastade sten på hans. Ja. På honom. Ja. Och du var med där och låg i polisbilen. Alltså det blev omskrivet i tidningen. Ja, det stod det. Jätteomskrivet. Det tystades inte ner. Nej, för fan. Inte på den tiden. Nej, men så det var jätteläskigt. Det var så när jag intervjuade Olle Ljungström för tidningen UPA. Vad hade du tänkt dig? Nej, men det blev en tidning utan personligt ansvar. Det var punk liksom. Och då uppfann vi den tidningen faktiskt lite grann för att kunna intervjua Olle Ljungström. Vilka var det då? Det var jag och min kompis Nina. Och vi satt där och vi var så starstruck så det var inte sant. Och han tyckte nog var ganska roligt med två sådana 16-åriga flickor som satt och tindrade verkligen. Men ni har haft ett spännande liv. Jag har bara skrivit korki och djur och natur med mina kusiner. Korki och djur och natur. Det är ju korki och djur och natur. Korki och ja, bra. Är det du kan flytta till Tornedalen. Ja, det är en plats. Men jag har faktiskt ljugit om en tidning, men det är inte lika intressant som det Martina berättade. Men det var Hoola Bandoola spelade någonstans i Småland. Och då var vi så jävla... Vi tyckte att de var så bra, liksom. Så vi ville också sådär... Vi måste komma närmare dem. Vi måste få kontakt med dem på något sätt. Så Thomas Dileva och Martina. Ja, men det är bara, man säger bara att man är från en tidning så är man... Men vi gjorde det. Jag och min kompis Lennart Johansson. Från Småland. Vi sa att vi kom från en tidning. Jag kommer inte ihåg om vi hittade på en tidning. Men vi sa att vi kom från en tidning. Och fick en intervju. Med Mikael Wiehe. Och de andra var med också. Satt vid samma bord. Sådär. Och jag försökte verkligen genomföra den här intervjun. Och vi var väl inte helt nyktra. Hur gamla var ni? Alltså hur gamla kan vi ha varit? 16, 17. Ja, snarare 18 kanske. Ja. Men det roliga är inte så här jätteunga journalister. Ja, men det är ju helt, det finns ju ingen trovärdighet i det. Men ändå accepterar de. De var jätteschyssta, svara på alla frågor. Och sen så när jag vaknade dagen efter så fick jag en sån jävla ångest alltså för att jag hade gjort det här. Jag kunde höll på att gå sönder. För att du ljugit för inte fin människa utan varför gjorde jag så där för? Varför kunde jag inte bara lyssna på konserten? Och varit som alla andra sen gått hem liksom. Nej, ska ta mig in bakom, sitta och liksom ta tid där. Mikaels tid. Ja, så då Mikael som hände med ditt liv sen. Vi förstår ju. Ja, men alltså då satte jag mig faktiskt ner och skrev ut den här intervjun. Mm. Och det var ett jävla jobb alltså. Det var verkligen för jag har aldrig varit någon vidare då? På att skriva. Eller hade du suttit eller... så här? Jag hade tagit en del anteckningar, låtsas för det mesta. Ja. Men alltså jag skrev i minnet, skrev ner när jag blev intervjun. Sen tog vi bilen och körde till Växjö och gick upp på Smålandspostens redaktion. Och sen så sa vi så här, vi har gjort en intervju med Mikael Wiehe, Hoola Bandoola Band och spelare, vad det nu var de spelade. Och vi undrade så här, kan ni ta in det? Vi hade bilder också, vi tog ju bilder på dem också. Så då lämnade vi allt det här till Smålandsposten. Och de sa, ja, jag vet, sådär. Nästa dag var det en stor jävla artikel i Smålandsposten på kultursidan, intervjun. Allting. Vi hörde aldrig av Smålandsposten. Fick inga pengar, ingenting. Nej, men det är ju knäna. Det var fan. Det som började som en lögn blev en sanning. Ja, du kämpade det till dig. Det är intressant. Ja. Men, och då, alltså, för att bara få slutföra, förlåt. Men nästa gång de spelade så var vi där och då var vi där och hade artikeln med oss. Och jag ljög inte. Så då kom vi in en gång till bakom. Men gud vad driftigt och bra. Ja, det var ganska driftigt. Idag tycker jag det är obegripligt. Jag tänkte på det att ni skriver ju allihopa. Ni lever ju lite på en lön. Gör ni inte det? Jo, det är ju halva grejen. Finns det liksom en... blir man glad när man tänker på en bra lön? Alltså, hade faktiskt en diskussion med mina barn i morse om vad som var lögn och vad som var fantasi. Mm. Det var inte helt lätt att definiera det. Vad är skillnaden? För vi lever ju... Det är ju lögner från början till slut i böckerna. Fast det är ju fantasi då. Ja. Lögn kanske är när det skadar någon.
Eller? Ja. Men lögn... Man kan, förlåt. Man kan ju tänka en lögn som inte skadar någon utan som skyddar någon, så att säga. Som, ja. Som skonar någon. Mm. Eller hur? Man kan... Eller hur? Det går väl att tänka. Men det, man kan säga så här. När får man ljuga? Så här, om det är för personlig vinning, fult. Om det får vara snäll, fekt. Men... Om det är inför till exempel ett bröllop och ens bästa vän ska gifta sig och hon vänder sig om innan man går in i kyrkan och säger så här, hur ser jag ut? Då säger man så här, du är lite fet. Då säger man ju så här, du är det vackra. Så. Ja. Så att det finns ju liksom olika när det är läge att ljuga och när det absolut inte är läge. Ja, absolut. Vad skulle problemet vara att säga att du är den vackraste brud som... Jag har sett. Vad skulle vara problemet med det? Nej, men om hon inte är det. Alltså. Och det är så nära, så här nära är kyrkan, vet du, Gud hör men dig. Men varför skulle man inte säga det? Om det är ens liksom, nära vän och hon blir glad. Nej, men jag glad. Tror att säger man det så känner man. Alltså, så här, det finns ju sådana där som är så här, ja, jag är liksom så här. Och de tål ju aldrig att höra sanningen själv. De levererar bara och aldrig snälla sanningar. Liksom. Nej, usch. Jag vill gärna bli ljugen för. Men visst är det konstigt att vi har den... Funktionen? Ja, att överhuvudtaget vi har den funktionen. Att vi kan ljuga. Visst är det, alltså, det måste ju vara en överlevnads... ett sätt att överleva. Det är ett sätt att hålla ihop flocken. Vi är ju flockdjur. Hur menar du då? Ja, vi måste kunna ljuga lite för varandra. För att det är ju ett kitt också. Smörjmedel. Ja, men alltså, även, även i en relation. Man kan inte servera sin partner sanning efter sanning efter sanning varje dag. Liksom, för att det funkar. Och jag tycker det är jättestor skillnad på att ljuga... Och på att vara en notorisk sanningsägare. Ja. Alltså jag tycker att det finns ett steg däremellan som jag definitivt vill vidhålla. För notoriska sanningsägare älskar ingen. Nej. Och det har ofta syfte dessutom att vara kritiserande. Men det finns också en oskriven överenskommelse också. För man vet när man har varit med i en dålig föreställning så kommer någon och tackar. Och man hör, hej. Tack. Mm. Ah, ja, okej. Okay. Då fortsätter man inte. Då säger man inte så här. Vad tyckte han? Det kommer ingen mer. Då vet man att han tyckte inte. Han tyckte det här var skit. På bokspråk, vi säger... Ja, förlåt. Ja, nej. På bokspråk så är det så här, när man säger, jag hade stor behållning av din bok. Nej, men när folk har haft behållning av ens bok, då är det bara... Så. Ja. Eller det är så. Det är spännande. Men det är lite som när man har lagat mat. Och de kan inte peka ut någonting särskilt, utan det är verkligen... Men det är lite som när man har lagat mat och någon säger så här... Intressant smak. Frivärd! Frivärd! Akta pannan nu. Herregud vad hon är. Jag står vad jag vill. Frida! Jacob, får du ha det ihop? Ja, eller hur? Nu grönskar det i dalens famn, nu doftar äng och lis. Kom med på vandringsfärd i vårens glada tid. Vardagar som en gyllene skål till bräden fylld med vin. Så drick min vän, drick sol och doft i dagen ämna din. Herrgårdens egen Evert Taube. Tjena, hej. Tjena, hej då, tjejer. Tack för idag. Ja, tack själv. Vi klarar det, Johan. Ja, det var kul, tycker jag. Det var fantastiskt kul. Jag tror de tyckte om det. Ja, maten blev bra. Man har så mycket att stå när man träffas så här. Alltså man har så mycket att göra med att prata med dem och kolla vilka de är och lära känna dem, så att man glömmer maten. Eller hur? All den här mödan som vi la ner. Alltså den försvinner bara. Ja, det, plötsligt så var det bara borta. Ja. Och så där är det. Knacka på min dörr. Det kryper runt i kroppen som det aldrig gjort förr. Är det lite rörande? Jo, jag försöker dölja min att jag blir helt sjuk. Och nu står du här. Ja, du och jag. Ja.